Hej på allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag testa en foundation. Och den foundation jag ska testa är Dermacol. Jag tror det är mestadels engelska youtubers som har testat den här foundation. Och jag har kollat på väldigt mycket av deras videos och själv vill jag testa den här. Så jag klickade faktiskt hem den ifrån Wish. Jag vet att det är lite riskabelt att klicka hem massa sminkprodukter och andra ansiktsprodukter på Wish och sådana sidor. Men jag såg att det är väldigt många andra som har klickat hem dem där och då tänkte jag att varför inte också göra det själv. Det här är i alla fall en sminkprodukt som ska täcka extremt mycket och funka till det mesta. Så att jag har väldigt höga förväntningar om den här och jag vill verkligen se om den funkar. Jag klickade hem den näst ljusaste färgen tror jag det är. Den heter i alla fall 207 och är ganska neutral underton tror jag. Den drar inte åt det rosa eller det gula hållet så att jag tror att den här kommer passa mig ganska bra. Men jag tänker att vi sätter igång så får ni se hur den funkar och så får även jag se hur den funkar. Jag kan se redan nu att den är väldigt tjock i konsistensen och känns väldigt, väldigt krämig. Känns som att jag blir väldigt glansig i ansiktet. Men jag tänker att det försvinner väl när man pudrar sen. Så blir det lite mattare och lite bättre finish kanske. Men annars, alltså den ser ju jättebra ut. Det ser ut som att den har täckt väldigt, väldigt mycket och jämnat ut min hud. Det står ju på hemsidan att man ska kunna täcka tatueringar och sånt, men tyvärr så kan jag inte testa om den gör det med tanke på att jag inte har några tatueringar. Täcker jag det ganska bra i mitt ansikte. Lite glansig just nu, men jag brukar alltid ha puder på foundationen ändå. Så jag tänker att jag ska sätta på puder nu, för att som ni ser så är jag väldigt glansig i mitt ansikte. Så jag tänker att jag ska pudra och så kommer jag tillbaka strax. Sådär, och jag kan redan nu säga att jag älskar resultatet. Nu ser jag ju inte lika glansig ut nu när jag har mattat ner det med ett puder och liksom fixerat foundationen. Och jag måste säga att jag gillar verkligen resultatet. Den har ju verkligen täckt nästan allting och jag tror att man skulle kunna bygga på coveragen om man tog ett lager till foundationen. Foundationen menar jag. Jag måste säga att jag är väldigt överraskad över resultatet. Jag har även läst till mig att den här foundationen ska vara vattenfast. Jag kan ju inte riktigt utlåta mig om den är vattenfast eller hur den liksom sitter under hela dagen eller sådär. Men jag tänker att är det någonting som ni skulle vilja veta så får ni jättegärna låta mig veta det bland kommentarerna. För i så fall skulle jag kunna göra en separat video där jag visar lite hur den är under dagen och även testar om den är vattenfast. Så kommentera här nere ifall ni skulle vilja ha en sån video. Annars får jag tacka att ni har tittat på den här videon. Och jag hoppas att den kanske har hjälpt några av er som kanske funderar lite, sitter i funderingarna om ni ska köpa den här foundationen. Men i alla fall, jag är jättenöjd och jag får tacka att ni kollade på den här videon. Hejdå!